Hej. Hej. Tjena. Och vad heter du? Linnea Svärd heter jag. Pluspoäng för att du inte har en gitarr med dig. Ja. Börja bra. Jag önskar att jag hade kunnat spela, men jag kan inte. Tack för det. Det är lika bra. Och var kommer du ifrån? Jag är från Värmland från början. Värmland? Från Karlstad. Nice. Vilken låt tänkte du köra? Vet ni just den? Okej, perfekt. Oj, oj. När du vill. Läste du inte den här skylten där ute? No Whitney, no Adele sign. Du vet att jag hörde, det var en som sa det till mig idag och jag hade inte läst det. Nej, det finns ingen skylt. Det finns ingen skylt, men det är ju... Men det var någon som sa det till mig idag. Ja, men hon läste no guitar signen. Ja. Så jag blev ett liv där, jag bara nej. Ja, men vi testar. Ja, vi testar. Ja, vi ser hur det går. Okej. Bittersweet memories, that is all I am taking with me. So goodbye, please, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love you. I will always love. Jag tyckte du sjöng. Jag är faktiskt ganska imponerad av din Whitney-rendition här. Men det lät lite väl mycket som Whitney faktiskt. Jag skulle vilja höra lite mer av din personlighet. Ja. Faktiskt. Alltså, jag vill gärna sjunga något mer om jag får det. Men sjunga någonting annat som inte är Whitney eller Adele eller så. Ja, absolut. Ghetto superstar, that is what you are. Coming from the stars, reaching for the stars. Fly away with me to another place. We can rely on each other. From one corner to another. Precis. Det är ju det att du har en väldigt skolad röst, eller den låter så i alla fall. Mm. Så det blir lite, det blir musikal. Allt sitter innanför ramarna, det är för slipat på något sätt. Men vacker röst, och jag tror att du absolut ska jobba med musikal. Mm. Jag kommer jobba med båda. Ja, du gör som du vill. Ja, tack så mycket. Tack för att du kom. Ha det bra. Hej, hej. Hej, hej.